Nu ska jag göra en uppkoppling och en nedkoppling med ett förberett script. Jag väljer login och då ringer den upp det nummer som jag har fyllt i. Och här har jag också fyllt i password och allting, så att det är färdigt allting. Så nu är jag inloggad på internet. Och hur stänger jag då av det här automatiskt? Ja, det finns någonting som heter buy och så kopplas jag ur.